I ett år har systrarna Jenny och Cecilia Wass jobbat på ett smått genialiskt historiebygge. För att visa kvinnlig kraft i musik och konst lät de 10 artister möta lika många fotografer för ett samarbete. Resultatet kallas Panorama. Här porträtteras artister som Jonna Lee och Jenny Wilson av fotografer som Ninja Hanna och Arvida Byström. Premiärat som en riktigt mäktig och stor ljud- och bildinstallation på Fotografiska i Stockholm och nu tillgängligt för oss alla på internet. Och detta, det är bara början. Berätta då, om man börjar från början, var kommer hela idén ifrån? Ja, alltså man kan säga att det springer ju ur inspiration och en vilja att lyfta allt det vi ser och möter hela tiden i vårt yrkesliv som musikproducenter och kreatörer. Där man går in och stöter in i massa spännande konstnärskap och intressanta perspektiv. Så har vi då dykt ner i bilden specifikt. Och sen så har vi reflekterat kring bilder på oss. Har vi ens några bilder på när vi jobbar i vårt yrke? Vad får det för konsekvenser på uppfattningen om vårt yrke? Då föddes väl den här idén. Ja, verkligen. Vad händer om vi konkret sätter ihop bild med musik och försöker ta fram fler bildrepresentationer på kompositörer och musikproducenter för att väcka de här frågorna? Vi ville utmana den här stereotypa bilden av att man måste sitta med 30 syntar och en sliten kaffekopp och med ett par mjukisbrallor. Det är den bilden som presenteras, men i de representationer som finns, om man har med sig bara den bilden så missar man hur det ser ut. Och sen frågan hos er. Vad tänkte ni? Vad tänkte du, Jonna? Jag blev så glad först att, jag vet ju själv när man jobbar med smalare konstform eller egentligen bara ljud och bild ihop, att det finns ingen forum riktigt för det. Och det har jag kämpat med under hela min karriär egentligen. Så att jag blev så superglad att det fanns ett initiativ och att det fanns en plan. Så att man kände att här kan man bidra, och sen så började ju jag och Ninja Hanna få kontakt med varandra. Och det var ju också en sån här grej att jobba med någon som man aldrig träffat förut. Och Nej. Ingen. Jag känner att du och jag pratade rätt mycket om, eftersom så jag ska dokumentera då Jonnas process som musikskapare, men du är inte egentligen inte som bara musikskapare. Och det kände jag var otroligt inspirerande, att så gör du alla de här videorna och sånt själv, men det känns som att den delen vill man gärna få in i det här, att det finns en otrolig bredd i ditt producerande, att det det visuella och musiken och allting, så jag gör en tolkning på det. Sure, it's all periodic, maybe absolute. They can claim the rights to my exploited truth. Det blev en smått magisk upplevelse också att stå i ett rum sådär och se ens verk projiceras så larger than life stort, och i hela stämningen som var, och att bli omsluten av det på det viset som det blir i den lokalen var sakralt nästan, skulle jag säga. Det var som en våg som sköljde över en, och bara lite samhörighet. Verkligen. Jo, men det kände jag också. Och stolthet över. Det finns så mycket fantastisk musik och bild. Och man själv också är ganska stängd i sin... Alltså det är svårt att få tag i nya grejer. Och det här var så roligt att alla existerar inom någon typ av samma realm. Och man har ingen aning.
Inga och Jonna, vad tar ni med från en sån här upplevelse? Ja, det är nog att vara lite mer öppen för att jobba med folk som man dels inte har koll på sen innan. Men också i olika konstformer. Man kan göra så himla mycket spännande grejer. Jag känner ju väldigt likadant, men också det här att möta andra kreatörer inom sitt eget skrå på ett sätt. För att oftast som fotograf så är man ju, så man har inte riktigt kollegor. Liksom. Det här kändes lite som att man liksom, får networka lite med andra fotografer också. Och samtala med och liksom, på ett sätt som jag kanske inte upplever att jag har gjort på samma vis tidigare. Och all musik man har fått ta del av som kommer att följa med en mycket. Det kan vi faktiskt tillägga. Vi har blivit extremt inspirerade under den här perioden. Vi har det är ju sån lyxjobb att få sitta och bara med all musik och få prata med er och hur ni har tänkt och så här och få ta del av det här materialet och bli så överraskade och bara, det har varit sån wow-känsla liksom genom hela projektet, verkligen. Helt otroligt. Nu har det ju varit den här installationen på Fotografiska som har gått under en helg eller 4 dagar. I den här installationen som har varit, då har det varit lite kortare delar av alla verken. De har varit 1,5 minut, de är egentligen 3 minuter. Men så det här kommer komma online, så då kan man surfa in och kolla på detta. Och en viktig del där också som vi har försökt utöka och som också har liksom själva grundsyftet är att man ska kunna ta sig vidare till varje kreatör liksom, och kunna fördjupa sig och känna liksom, vem är det här eller vad är det här för track eller gud vilka liksom, coola foton, jag vill veta mer. Så vi har länkat vidare till alla liksom, så att det är ju syftet att man ska så här, kunna upptäcka och hitta till era kundwebbsidor och sådär. Så att det ska spridas i så stor utsträckning som möjligt. Är det punkt där eller är det ännu mer? Nej, absolut det här är inte. början. Ja, det här är början. Jag tycker att det känns som ett startskott snarare än liksom ett avslut. Och vi har ju sagt också att man kan göra, nu har vi gjort det med musiker och fotografer och vi tänker att man kan göra det med även andra yrkeskategorier går ju också att liksom göra det här med. Man kan göra det med grafisk formgivare eller med regissörer eller vad det nu är. Man kan göra med alla typer av yrkeskategorier egentligen. Så att det känns också spännande. Så det finns bara möjligheter egentligen. Vi har ju liksom någon slags plan på att försöka att göra det årligen egentligen. Ja. Så att vi kan skapa en riktigt lång, oändlig panoramabild. Så här, jag tänker mig ett verk som kan pågå i några veckor. Liksom. För att det tar inte slut på spännande kreatörer som man vill lyfta. Så att, det är väl tanken. En sak som ni ska göra redan idag det är att sitta i ett samtal tillsammans med Kvinnohistoriska museet och deras spännande projekt Arkivism. Där det här känns som nästan som hand i handske. Att ni gör det här och att ni sen också... Det handlar ju jättemycket om att, eller liksom när vi har pratat, att man kan få någon slags ögonblicksbild för vad som händer nu. Som man sen liksom kan titta tillbaka på. Och det är väl där det liksom vävs in i det som Kvinnohistoriska gör, att de jobbar ju för att plocka fram och att tillgängliggöra liksom historiskt material med fokus på kvinnliga forskare och kreatörer och sådär. Så att på det sättet så blir det här väl som ett lite så här, ett samtidsdokument kan man säga. En ögonblicksbild över hur var det 2020 och så hoppas ju vi att när man tittar tillbaka på liksom Sveriges musikhistoria då kanske Panorama kan vara en del av det. You wonder as
is left too short, and I can't let go. I det här materialet så får man se och komma in och möta väldigt många olika kreativa processer, och för mig känns det som att det är så viktigt att få se att det kan vara på många olika sätt. Och det tänker jag också för framtida folk som håller på, som kanske har en ambition att hålla på med musik eller foto, att säga okej, man kan göra på många olika sätt. Alltså det finns liksom väldigt många olika sätt att hålla på med musik eller hålla på med foto. Så det tror jag är viktigt för framtida generationer, att de får se så här, okej, så kan man också göra. Mm.